Ja, så kan vi tjafsa sen. Mats. Ja, men då är vi här samlade och redo för att titta på Dota helt enkelt. Det är Alliance mot KPG Gaming och om jag förstår det här rätt så är det The Summit och gruppspelen alltså. Man tävlar om en plats där borta i Las Vegas i slutändan och spelar mot alla coola grabbar, höll jag på att säga. Det var förra året som vann DK-matchen om jag inte minns, eller DK-turneringen om jag inte minns fel. Och vi ska kika på den här matchen helt enkelt nu. Och Alliance har ju inte jag sett någonting efter ESL-1, så att det ska bli kul att se vad de presterar. Och lite pirrigt att se vad de har för lineup, om det är så att Jesse kör hela vägen här med sina knark, nej men alltså painkillers, eller om de har tagit in någon extra. Det blir spännande att se. I alla fall, jag får säga att det var Ege som vann, jag undrar det. Ja, det är Smulgullig faktiskt som är här. Jag ska kolla också, för jag är ju förstås inte här ensam, utan jag har ju med mig en gammal ringrostig Dota-bekant. Kan det vara så att Mats är med mig? Mastove är med dig. Bra, Mats. Du, har du ticket? Nej, jag skrev ju det till dig. Vi måste vara i GURP. Ja, okej, det fixar vi absolut. Ska vi slänga in Mats igen? Ja, jag är på väg in i Dota. Ja, okej. Då kan vi följa bansen lite här så länge. Då har vi alltså Naga Siren som Kompass tar bort. Jag fattar inte varför. Alliance bannar i alla fall pandan. Jag antar att med Smulgullig så kommer de nog inte att spela Smulgullig i mitt. Där, det vet vi inte för sig, men det kommer bli lite annorlunda i alla fall. Kan jag ju säga. Då ska vi se. Jag ska stänga av min stream också. Jag har igång den, förstår du. Spelar väl ingen roll. Nej, men jag hostar din istället. Slark i alla fall var annat där från Loda. Jag antar att han känner till att KPG är en sjuk slark. Om inte jag minns fel så fick de stryk mot en slark och i det här laget faktiskt. Så att, ja, varför inte? Då ska vi kika sista banden här. Har du kommit in i gamet här, Mats? Nej. Då ska vi hålla oss lugna fram tills dess. Ja, Terrorblade vart andra banden, så Compass Gaming fortsätter med stuket att banna Lodas hjältar. Jag tror inte dock att det här kommer vara så enkelt så att det räcker faktiskt. Vi får se. Här finns Panda. Nej, det finns inte. Skywrath finns. Void, jag vet. Vad man ska börja med. Ska vi se något. Har du kommit in nu? Alldeles strax kan jag ta emot den. Jag hade en update som är färdig. Jag är på väg in nu. Ja, det är ingen panik alls. Det är framförallt sen in-game som vi ska titta. Aha, first pick Crystal Maiden. Like a boss. Vänta lite, nu ska vi se. Nu är jag inne i spelet. Yes. First pick Crystal Maiden. Vad tycker du om det, Mats? Har du något nytt nick eller så? Nej, Blevd. Ja, twitch.tv/Blevd heter jag väl. Där är du, ja. Då ska jag nog äta till party och sen ska du kunna titta på matchen med mig. Är det inte så? Watch game. Ska vi se. Jo, så verkar det. 2 sekunder. Reserve time. Yes, ska vi se vad Compass Gaming svarar på här då helt enkelt. Det känns ju som att Crystal Maiden first pick, ja, det är klart. Det är en bra hjälte, ingen snack om den saken. Och den här passiva auran som hon har, alltså den gör väldigt mycket mer än vad man kan tro. Och det gör kanske att lite andra hjältar kan bli lite mer viable också, så att varför inte? Ja, men ja, det var ju länge sedan hon var en first pick. Eller jag kan knappt minnas det. Nej, men när jag spelade Heroes of New Earth var hon det. För att Away älskar henne så mycket. Men jag har aldrig sett det i Dota. Nej, och varför väljer man henne som first pick? Är det för att inte avslöja det man vill göra? Eller är det för att man har en speciell strat som går där hon är kärnan? Till exempel att man har en mitthjälte som behöver mycket mana. Eller
Ja, både och skulle jag kunna tänka mig. Och sen, Crystal Maiden låser ju sig inte till någonting. Man kan ju ha henne i skogen, man kan gå aggro, man kan gå tvåla i mitten och så vidare. Så, sen är det väl också Miseries preferens, tror jag mycket. Mm. Så är det ju. Ja, jag vet inte. Jag tycker det känns konstigt att man att man kör med eller tar den som first pick och släpper till exempel DP. Ja, jag tycker inte heller om det överhuvudtaget, men ni vet, eller du vet, man kan inte förstå alltid hur de resonerar. Och det kan vara så att i och med att Batrider finns, och jag vet att de gillar han ganska mycket, så låter de kompass ställa upp med vad de vill hellre och sen kör de på det. Vad har vi på kompass då? Goddamn, känner jag igen. Ja, Gorek och Artes och Afoninje, det är många duktiga spelare. Nu fick kompass dock en jävligt skön dubbel first pick här, måste jag säga. Och jag kallar det för dubbel first pick, för de har fått två first pick-hjältar. Ja, verkligen. Ursäkta, jag hade mikrofonen lite felplacerad. Ingen fara alls. Jag har slagit på kameran som är LD, Mats. Det ska du också göra, för att jag kommer att börja springa lite emellan här. För när det blir tyst så kan man ju tro så här som förälder att det är ju en bra sak. Det kan jag berätta. Nej, det är inte en bra sak. Och just nu är det tyst, så att du kan väl snacka på det. Jag kommer tillbaks. Absolut. Jag har fan inte en aning om vad Alliance plockar upp här. De har bannat ut pandan. Är det smulgullig som ska spela mitten? Vi antar väl det, eller? Jag vet inte. Jag antar det. Eller Loda. Eller Admiral Bulldog. Men jag skulle kunna tänka mig att de vill plocka upp en mitthjälte typ Razor nu. Razor är en kanonpick nu, tycker jag i alla fall. Mot DP'n i mitten och en väldigt strong hjälte. Men eller så kanske de har en plan med att picka Crystal först, alltså. I don't know. De har bannat ut Lodas TB och Naga i alla fall. Så de kanske sitter och tänker på om de vill plocka en Loda-hjälte nu. Det gjorde de också, tror jag. Det är nog Lodas Bristleback. Oj, då gissar jag på att de KPG kommer att banna ut Bulldog istället nu. Ta bort Nature's Prophet och typ Batrider eller ja, eller så skulle jag tippa på. Wisp går också, men Wisp, eller ja, i och för sig har väl de kört Admiral Bulldog på Bristle offlane någon gång, fast jag har sett Loda spela han mer, tror jag. Jag kan ha fel där. Chatten kanske vet bättre än mig. Reserve time. Jag vill mena att Loda spelar Bristle. Men det kanske var länge sedan. Kim kan det här bättre när han kommer. Men det kan mycket väl vara Bulldogs. Ja, vi får se. Men om det är Misery som spelar Crystal, då finns det ju en öppning för en, det är rätt nice om en healer, alltså om någon form, känn en Chantress eller Dazzle till den här kötthögen. Ja, och Spectre skulle funka fint här, tror jag också. Jag vet inte. Ja, Spectre är ju helt fenomenal just nu, tycker jag, men grejen är att med Skywrath till exempel och DP'n så är ju, så de kommer ju online så att säga mycket snabbare än vad en Spectre gör, och risken är väl att man, fast de, Alliance brukar ju vara extremt duktiga på det, på att ge det utrymmet och lyckas hålla tillbaks push så länge, men med en Bristle så tror jag det blir svårt, för det är ingen superbra off, eller liksom rottdota hjälte.
Nej, inte att split pusha med, men den är ganska bra på att stoppa push, det kan jag hålla med om. Så tillvida att den tankar upp ganska bra. Tror du, visst är det Bulldogs, Bristle eller Lodas? Vad tror du? Ja, kan väl vara vilken som egentligen, men det är då ingen annan till laget, utan det är väl någon av dem, så det tror jag. Jag vet inte varför de har stressat fram den så här. Nej, det där, alltså det där är ju två pick som jag har inte sett någon av dem bannade någon gång, tror jag. Ja, kanske att jag har sett Bristle bannad någon gång. Ja, lite knepigt, men det är kanske hur bra som helst. Ja, men jag tycker att ja, absolut. Det är vi, dem är vi att döma, så att säga. Men det är ju bara för att man inte förstår det. Kan vara så. Weaver, till exempel. Mm. Mot Silence, Stun Silence. Ja. Ja, det kan man plocka upp. Han är ju tanke och så han tål ju mycket, Weaver. Nej, just det. Nej, han var ju inte det. Nej, de måste ju ha någonting på gång här med någon aggro try med Weaver Maiden, kan jag tänka mig. För det är ganska, eller väldigt stark, men ja, eller om de plockar upp en typ en Dazzle nu och kör en aggro try med Bristleback och låter Weaver vara solo. Ja, man känns som att Bristle behöver mer levels. Nej, jag vet inte vad de håller på med just nu. Så kände jag ju en annan gång som vi kollade på draft under ESL också. Mm. Du har känt det förut. Ja, alltså just för Alliance. Ja. Så att jag ska du tänker på Ogre AM offlinen. Ja. Ja, den var lite speciell. Lite. Det är en BO1 det här, va? Yes. Jag såg att det frågades i chatten och jag har inte en aning själv heller. Jag blev bara tillfrågad. 10 seconds remaining. Jaha, det blir operation för Jesse. Aj. Vart ser du det? Någon skriver i chatten. Ja, nu börjar vi få lite mer förklaringar här i alla fall. Abaddon. Det är en bra pick här, tycker jag. Mm, den är nice. Den bryter ju stunds också. Är det, men då kanske det är Acke som kör Crystal, eller? Nej, jag tror att det är Misery ändå. Misery brukar spela den som rör sig mest och den som får ta mest guld. Och jag tror inte Abaddon kommer få göra det här. Om inte det Lodas Abaddon. Ja, det kan det ju faktiskt också vara. Ja. Sant. Fast, hur kör de då? Då skulle de kunna köra Weaver mitt då? Eller Bristle mitt? Ja. Fast Bristle mitt. Jag vet inte, ingen av de hjältarna de har nu är ju särskilt skön mot en DP. Jag skulle vilja se en Razor nu nästan, tror jag. På Alliance? Mm. Jag vill se typ en Lola på Bristleback. Ja, Omni, nej. Det skulle kunna vara en Omni här. Omni Abaddon, det är ju Lodas fetisch. Ja. Åh, en Lone Druid, vad roligt. Då är det Lodas Bristleback. Ah, om det inte är Lodas Abaddon eller Weaver. Ja, just det, smulgullig. Nej, Weaver vart det. Ja. Men då blir det, tror du Loda kör mitten och Smulgullig kör? Nej, jag har faktiskt ingen aning om hur de ska lägga upp det här. Ska vi spänna och se? Ska vi sitta hos mig? Ja. Kom. Du vet de här affischerna jag har gjort, Mats? Mm. Drej sig till en gång om dagen så bara, ah Mats! Och sen måste jag ta fram dem så kollar han på det och sen är han nöjd. Vadå de här svinäckliga affischerna? Ja. När du och jag är ihopsmälta så har du en dubbel morfling. Han tycker att det är jättemysigt att kolla på dem. Smulgullig Bristleback alltså. Det skulle kunna vara Bulldog mitt. Ja, det skulle kanske kunna vara det. Kör vi fri kamera här i början eller följer vi den då också? Ja, vi kan presentera gubbarna och sen kan vi göra sen följer vi LD. Mm. Tänkte jag, för att annars så kommer det att bli katastrof för mig här hemma. Absolut. Eller hur, Drian? Ja. Ja. Ska du säga här i micken till Mats, Dota? Dota. En gång till, Dota. Dota! Yes! Bra, Drej! Ja, det var Bad, ja.
Han har utvecklat det från att säga Bats till Badge. Mm. Mm, bra. Det är skönt att se att utvecklingen går åt rätt håll i alla fall. Eller hur? Men det var länge sedan man såg en Lone Druid, tycker jag, på Bulldog. Ja, eller är ute och cyklar nu. Ser mycket fram emot det faktiskt. Ja, men jag kan inte komma ihåg när jag såg det senast. Inte jag heller. Ser ut som att de går igenom hjältarna just nu kanske på LD. Jag låter LD vara på, så skippar vi introt. Vi har ju sett vilka som pickar var den här gången. Ja. Misery i alla fall på Crystal Maiden. Ingenting konstigare än det. Och sen den här Spirit Bearen som jag tycker är så ful. Ja, den är riktigt, riktigt fast. Nej, det är inte den som är så ful. Nej, det finns... Vänta nu. Vart är Bulldog? Jag måste zooma in. Det finns... Jo, är det han som ser ut som en sån här konstig rövapa? Ja. Rövapa, ja. Jag vet inte vad det ser ut som. Nej, inte jag heller. Ja, men när han går in i sin... Vad heter det? True form, så ser han ut som någon... Jag vet inte. Jättekonstigt. Björnen alltså. Ja, eller kanske. Inte björnen, utan själva Lone Druiden. Vi får se sen. Det får vi. Loda springer i alla fall ganska snabbt upp här. Han har en ward på sig också. Jag tror det blir en Roshan level 1. Ja. Från Alliance sida. En sekund. Nej. Man skulle ju lätt kunna göra det. Lätt. De är fega. Synd att säga att de är sådär fega alltså. Men nu är det, får nog Loda vara med här. Åh, han avslöjar smoken precis. Det är livsfarligt det här. Ja. Jag tror inte att han fattar att det var så många folk där, eller? Nej, det tror jag inte. Nej, hade de smokat också där? Ja, ja, det var de. Katastrof. Katastrof. Mm. Blir det aggro try eller vad tror du? Det ser väl ut som det. Men och Loda är botten. Det blir aggro mid. Aggro try för båda lagen. The battle begins. Jaha. Och det får... Så Loda är offlane nu i nya utan Chessy line-upen här. Ja, ser väl ut som det. Fast det ser också ut som att de vill utmana med trylanen. För de skickar upp Loda direkt. Ja, men det vill de. Det vill de. Deras trylane, alltså Abaddon är ju helvete i trylane. Ja, skoja inte. Här kommer det upp en massa wards. Vad var det där? En för vision antar jag då, och en för block. Ja. Vi ska se Bulldog om han har kommit igång med sitt formande också med björnen. Men den här orden är faktiskt ganska bra, den här observer-orden de satt ut. Alltså Dire-laget, för det är inte vanligt att du sätter centrin i närheten av den för att bli orda. Utan då sätter du ofta centrin högre upp mellan de här tre campsen för att bli orda. Absolut. Har du camen på samma som jag nu? Japp. Bra. De roterar faktiskt runt här redan nu och går in på smulgullig. Jag vet inte hur tålig han är, men de verkar inte vara rädda för att gå i alla fall. Goddam kommer ta mycket stryk av det här. Jag vet inte om han till och med kommer ta mer stryk i smulgullig. Vänder om, men det ska väl inte slösas för mycket mana där heller. Misery är ju trots allt i skogen, så man får vara lite försiktig. Ja, alltså den är ju livsfarlig den här Rocket Barragen på level 1. Den absolut. Gör hur mycket skada som helst. Om man kommer nära, säger han. Weaver mot Timber känns inte som en jättebra lane för Loda ändå, för jag tänker att harassen gör ju också att man får upp mer stacks i den här, men det är klart formmässigt ska det väl gå helt okej för Loda här, det tror jag. Men man kan ju inte gå för mycket i reactive armor heller. Nej, men en eller två, jag menar att det blir mycket, han kommer inte liksom att bli ner, det är svårt att harassa ner här med bara physical låg damage liksom. Ja, så framförallt eftersom man kan kontra med sin Q varje gång du går in också. Hur går mitten då? 8-4 på Bulldog, 9-4, 9-3, det är väldigt jämnt. Ja. Men det ska det nog vara också. Jag tror nästan att det där är en... Alltså mittlanen är nog en klassisk washlane så att säga. Det är nog... Fast det blir nog svårt för DP. Jag har aldrig sett DP mot Lone Druid i mitten faktiskt.
Det känns som om det är en bra Lone Druid, vilket Bulldog kan anses vara, så är det ju svårt för DP när han får upp sin level 5 i alla fall. Väldigt bra rörelse av Missy. Nu kan de få en kill här faktiskt. Han har level 3. Missy har level 3. Det här är first blood. Snyggt. Riktigt snyggt. Bra, otroligt bra rörelse av Missy där. Och för det första rör sig upp, tar runan. Nu ska vi se hur det går för Smulgulli här nere. Det ser ut som att han kan klara sig, men nu kommer snart stunden upp igen. Nej, han klarar sig. Jo, eller gör han det? Ja, det kommer han att göra, men jävla vad strykt de fick själva. Och som du sa där, Misery, världsklass, ingen snack om den saken. Rörelsen nu också, ja. Det är helt fenomenalt alltså. Men att han är level 3 också. Han var level 3 när de gick på DP i mitten. Ja. Det är fan det mest imponerande, tycker jag. Men nu ser de att Misery rör sig i mitt, så nu borde DP backa av mitt, men det verkar inte eld, det vill jag följa. Folk ringer mig. Det tycker jag är helt onödigt. Jag måste kolla vad det är. Fortsätt du, Mats, du gör ett jättebra jobb. Ballish, eller det är några här i chatten som undrar om en Smulgullig är, och han spelar ju i Turtle annars. Ingen jättekändis så, men nu går de på i mitten här och Afoninje dör nog igen här. Ja. Fenomenalt spelat igen av Mystery. Men det är ett telefonsamtal. Men det var faktiskt framförallt dåligt spelat av DP, för de hade vision på när Mystery gick från topplanen till nu. Lika nu ser de att Mystery går topp. Då får man vara lite vaksam. Samtalet går klart. Oj, nu går de på Smulgullig igen här nere. Och nu han går inte ner. Han är för tung. Han är för tung ihop med Abaddon. Alltså hade de vänt där så hade de fått 2 kills. Ja, det såg ut som det faktiskt. Jag tror inte ens de själva fattar vilken jävla imba kombination de har där nere. Men de får ju ingen form. Så. Nej, men jag poängterade det att DP'n skulle inte ha dött andra gången. Det var dåligt spelat helt enkelt. För att de har en ward på topplanen. På topprunan menar jag. Ja. Som ser rörelsen som Misery gör. Ja, nu är han där och trycker ut han faktiskt. Och Misery får vara försiktig här, för Death Prophet, han dels springer väldigt fort. Nu har han sina gröna bootsmen, och sen gör han både hög attack damage och nuke damage. Väldigt stark hjälte som man kan faktiskt bli dödad av bara man möter på, i skogen, trots att han inte har någon slow eller stun. Nej, så är det. Men om man tar en liten titt på last hitsen, så ser man ju att Gyron ligger dubbelt så högt som Bristle. Så det är väl någonting de har för sig. Ja, absolut. Och lika Timber leder lite grann över Loda. Men det är väldigt jämnt de 5 översta. Nej, jag tror att de är nöjda med bara att hålla ner repen här och fokusera på det. Sen Loda brukar ju alltid komma ikapp, men Bristen vet jag inte. Men du kan ju inte hålla ner, eller det har de inte lyckats med, hålla ner repens form i alla fall. Hon ligger ju typ lika som Bulldog. Men hon har dött 2 gånger till och med. Ja, så hon ligger 1000 guld efter network som du kollar på den. Ja, så det är jättebra. Det är kanon. Jo, men jag menar bara att det är svårt att hålla en DP från att farma. Ja, det är det. Kolla nu, gå in under tornet där och få, som den professionella Lone Druid spelar ner, får han en rot och han borde få en till här. Annars vet jag inte, Yoda. Nej! Var det smällen? Bulldog! Vad gör du? Nej! Jag blir så förbannad på Bulldog. Jag var helt säker på att det var en kill. Nu fick de en björn, 300 guld istället. Ja, det kan man bjuda på. Det är ju jakttiden nu så. Ja, jag såg det att din fru hade
Jag fattar inte det där. Hon hade fällt en älg. Hon är jägare. Vad har hon inte med sig ett gevär liksom som kan skjuta älgen? Jag tycker jag är konstigt. Såg du inte att han var så förvånad? Det var ju för fällningen. Det är ovanligt att man... Ja, det var roligt skämt faktiskt. Mm. Ja, vad bra. Bra. Nej, men jag är inte, jag är att inte han förlorade så... Vision i stunden, och det vet jag att han gjorde. Jag menar bara att han måste ju få en till rot där. Nu är du, Acka, och du fastnat i skit faktiskt. Goddamn, och PSM står väldigt långt till på annan sätt. På sig själv försöker tepa ut smart försök, men inte tillräckligt tyvärr. Nej. Utan silencen hade det nog gått. Den där silencen är men nu har de hittat att få ninja igen. Missar det fortfarande, eller återigen på rätt ställe. Och ja, Bulldog, han har en så kallad killing spree. Ja, och Loda gör också en bra rörelse där. Ja, eller onödigt, jag vet inte. Bulldog, hur har du det med roten? Alltså, Bulldog, vad fan har du gjort på slutet? Har du tappat respekten för Nej! Det är sämst jag sett. Han rotar ju inte. Vem behöver rota? Alltså, han spar den till den här rosa som kommer in nu. Kolla. Jaha, ja, då hoppas jag att du har rätt. Ja, det gör han. Han behöver den nu. Ja, den kommer nu här. Alldeles när som helst. Alltså, jag har alltså, inte en jävla rot, vad är det för nej. Nej, jag säger det, han är så dålig nu, Bulldog. Han kan inte ens rota på det. Vad är det där? Det där får du väl inte se. Ja, fortsätt Mats. Ja, det blev en... Kom. Jag tycker att det är en bra rörelse av Loda till att börja med. För att han, det är bra att vara tre stycken och dela på expen. Det är bra ex på lite pengar för en kill. Så det tycker jag är bra. För han känner väl att han börjar bli uttryckt av Timben nu. När Timben fått upp sina levels. Men... oj, nu ska vi se vad som händer här på botlanen. Gyron drar av ultin och Bristle är på bakom, men han törs inte gå in riktigt, ser det ut som. Det är lite synd. Och nu... Nej, jag tror att Acke ska överleva det här, va? Med skölden. Ja, så hemskt! Ja, han dödar sig själv i alla fall, Smulgullig då. Vem dödar Smulgullig? Han har ansiktet mot PSM, det var hans första misstag. Ja. Det var en... Lite konstigt kan jag tycka att det inte kommer en intepning av Missouri där. Ja, men han tar... Han farmar. Gött djur. Ja, jätte. Ja, profeten plockar ner det där tornet i alla fall. Ja, men de har rätt bra push i Alliance också. Så jag är inte så orolig för det här med pushandet. De har... Alltså, får vilket av lagen som helst. Vinner de en fight, två eller tre dör, då är det torn nere. Ja, det är det definitivt. Men jag tror att KPG... Med DP-ultin där kanske lite värre. Nu har de hittat Mystery i botten igen och börjar med att slänga en slow och sen en silence och sen en hel jävla ultimate. Ja, varför inte Loda kommer in, och det här var inte rätt val, men som tur var så fanns det ingen silence att slänga på dem där. Loda fortsätter att jaga. Han vet att Hacke kommer in och han kommer att behöva Hackes hjälp. Där kommer silencen, där kommer skölden däremot, och skölden på Weaver, det är en fin kombination. Och här kommer Björden. Vart har vi där rots nu då? Bull! Han har inga rots kvar i systemet. Det här är oroväckande, han måste ju starta om björnen. Det är så här med nya regeringen, tror jag. Det är rotavdrag. Ja, just det. Det är det som har blivit nu. Jaha, det här är alltså en regeringsfråga? Ja, det tror jag. Det är tydligt, märks stor skillnad efter rotavdrag, alltså. Ja, jo, du har rätt. Nu när det blir rödgrönt, eller vad fan vi ska kalla det för, så har det ju blivit mycket, mycket mindre rot. Och i slutändan ska väl helt bort, har jag förstått. Ja, det ska helt bort. Över tid i alla fall. Skyrath Mage har i alla fall inga bot sen, det förstår jag inte. Men mycket annat som återgått. Ja. Nu ser jag inte. Jag måste ta på free kamera lite här. Så jag får se. Han har gått Midas på björnen när han haft ett tag också. Han gjorde det? Ja, han har haft den. Han har säkert gjort två användningar med den. Skulle jag tippa på. Så... Och Midas på Weaver. Back to basics här. Gillar jag. Jo, det gillar jag i det här gamet faktiskt. Han... Men på tal om den nya regeringen, är det inte dumt att... Jo, det är ju faktiskt dumt att ha för mycket pengar i det här gamet också nu. För har man för mycket net worth, då blir man ju väldigt straffad i fightersen. Mm. Så att det är också nya regeringen då.
Ja, har man för mycket net worth som alltså ja, man får ju, det är ju förmögenhetsskatt på det i fighter. Ja, det var det jag tänkte. Nu ska jag se vad som händer i topplane här. Smulgullig har nått level 8 i alla fall. Han har levelat på bra, men han har absolut inte farmat speciellt någonting alls, men det gör ingenting tror jag. Levelserna är det som är det viktigaste. Han har ju två i ryggen nu också, men då gäller det att vända ryggen åt rätt håll också. Smulgullig och Gorek är här och han har skada som inte bryr sig någon som helst om någon har rygg eller inte. Nej, den gör inte det, Chakram. Men den gör eller gör... Nej, alltså står du nära ett träd så blir det väl... Hur är det exakt? Det blir pure damage. Ja, det är pure på Chakram, vet jag. Den är pure, men... Ja, det är extra skada vid trädet, menar jag. Mm. Ja, trädet fort, eller i mitten knackar björnen på i alla fall. Och Bulldog vet att han måste vara försiktig här. Det är han också, men ja, han kommer att klara sig undan från det där. Vi ser att det är mycket gröna bot som plockas upp nu. Kanske du har märkt den nya patchen, Mats, att mycket gröna bot ser det favoriseras. Och där stundar de och går in på björnen faktiskt. Men den kommer de inte få ihjäl när det har gått 13 minuter in, det kan jag ju lova dem. Men var det anledningen till gröna botsen? Ja, jag minns inte vad den förändringen var nu i sista, men jag vet att de, eller jag har ju sett att de har plockats upp i mycket större utsträckning, speciellt på supports då, och alltså den är ju bra på mycket på grund av armorn. Alltså har du det och en Midas i laget så har du ju bra med armor liksom. Nej, Midas, vad säger jag? Bassi menar jag, en Basilus. Yes. Där dog Venture Spirit väldigt enkelt. Ja. Nu var det någon som sa att det inte gör mer skada vid träd. Det gör det väl? Jag är osäker på det. Så jag törs inte säga det. Nej, men alltså... Whirling... Ja, jag ska visa er. Whirling Death will deal pure damage if a tree is cut down in the process. Jag vet inte hur mer obvious det kan bli att det är då det blir pure damage. Hur som helst så kommer det till TP senare. Det står 7-6. Det kommer en stund på björnen igen. Jag vet inte varför. Och vi ska väl också notera det att Timber så har redan en Bloodstone, så han kommer bli väldigt mysig i det här gamet. Mm, superhärligt. Men ja, vi får se hur det går. Det ska bli spännande det här, men jag tycker nog att en Midas på Maiden är det som behövs. Ja, det tycker jag absolut. Nej, är det det? Det är Midas som... Gaming. Ja. Nej, men det är jag tycker att det är KPG som har bollen. Och det är det ju. De har tre Midas mot sig nu. Och sämre late game. Eller, ja, det kan man inte säga heller. Men alltså... Gyron är ju fenomenal late game, men ja, det är Bristle och Weaver också alltså. Och Lone Druid. Så att jag vet inte. Nej, fast jag tycker att att det här är väldigt riskabelt det de gör nu, att satsa att tre stycken, ja. En insvåpning på Smulgull ligger i toppen och han har Bristle back, men vad fan spelar det för roll om man... Och jävla vad fint placerad, kan det räcka för att få liv i honom? Det gör det inte. Weaven kommer in bakifrån, de har tagit mycket skada i alla fall från honom, Mr. Bristle alltså, men inte tillräckligt mycket. Vi ser också hur aggressivt Gorek går in med Timberzone, för han har sina items och är väldigt formad. Men de byter torn i mitten. Mm. Och vi ser också... att Alliance än en gång inte använder glyffen. Japp. Fast den åker av cooldown om ett tier 1 torn går ner. Jag vet inte varför de gör så. Nu ska vi se när de hittat i alla fall Artes i toppen här. Det finns fler folk här och döda också om det skulle vara så. Misery tar en intressant position bakom för att försöka få tag i en ulti. Men nu har han börjat rota i alla fall. Gorek då? Nej, Gorek verkar inte kunna bli rotad. Den här Timberzone kommer att få en hel del kill som inte någonting brutalt händer snart. Admin och Bulldog ligger jätteilla till, men där kommer roten. Kanske är rätt tid för den här gången skull. Healsen går av i alla fall och björnen fortsätter jaga Gorek. Gorek behöver få en till rot, men det kommer ju för fan att få Ninja också. En Death Prophet som kommer döda Admin och Bulldog.
Ja. Och Loda är så modig nu. Ja. Swap. Aj. Och Loda har inte mana till någonting. Inte ens när han swappar om. Så där dör han på sin modighet helt enkelt. Japp. Aj då. Ja. Det är... Jag tycker inte att det är... Det var synd, men det är... Det är rätt jämnt än så länge. Och lika om man kollar på graferna också. Ja, pengamässigt. Men jag undrar vad det här kommer hända när de går som fem, ja. Det kanske vi inte behöver fundera så mycket på. Det kanske är lugnt. Ja, jag tror inte det är någonting att fundera på. Jag dricker vatten. Ja, bra. Så att ingen... Hör. Ingen hör det i alla fall. Nej. Men jag gillar inte går exposition här i mitten. Nej, inte om man hejar på Alliance i alla fall. Nej. Nu ska vi se, kommer in en raket också på Smulgullig. Han vill ju ha skada, men hur mycket skada vill han egentligen ha? För Gorek, han delar nämligen inte ut skada i små mängder. Där blir han i alla fall upp hela. Gorek ligger dåligt till och det är en bra kill när han blir suicide där innan. Det var snyggt gjort av honom. Ska se Admiral Bulldog jagar efter PSM här. Alltså Skywrath Mage och Artes är också här. Men det här skulle kunna bli att de båda dör. Han lägger av sin ultimate och den kommer inte göra speciellt mycket skada. De är fem stycken där, men den silencen tror jag typ drabbade fyra eller fem stycken i Alliance. Nu ska vi se då, björnen. Har du gjort din hemläxa? Jajamensan! Roten är tillbaks! Drömmen lever! Ortiz blir rotad, men nu vänder de om med ultimate från Death Prophet. Och då kan jag berätta för er att det spelar ingen roll hur mycket man rotar. Nu gäller det bara att ta sig ut. Bulldog springer söderut och ja, i Ulsen! Aj. Ja. Det där är ganska vanligt, man vill säga. Även i professionell gaming. Alltså det som hände var ju att fighten blev på tok för utdragen. Och med en Bloodstone, med hur många charges hade han? Nu så han får se om jag kan klicka på. Han måste ha haft typ 10 charges i alla fall. Då kommer man ju ut. Vad blir det? Hur många sekunder, ja, det är det? Det är väldigt snabbt i alla fall. Det syndes ju, han behöver inte... Ja. Och det är klart att då är det svårt att fighta. Alltså, nu har Gyro en ägis också. 10 charges kommer ut 40 sekunder snabbare. Så han är ute på ett kick liksom. Ja, precis. Men där får du inte låna. Hur många charges är det man får från början på Bloodstone? 6 va? 6. 6 eller 8, jag är inte helt hundra om att ändra det där. Ja. Och slutet, en liten paus dyker upp i alla fall. Nej, du får inte låna det. Vad ska vi säga till dig om det här gamet? Oj. Säg det. Ja, så känner jag också för just det här gamet. Och frågan är ju om... Jag är orolig för det här, Jaman. Ser inte du det? Inte än. Alltså jag har vad säger man? En bra spänning i kroppen som man ska ha när man tittar på bra Dota. Men jag är inte orolig än. Jag kan säga till alla tittare också att tanken är inte att det ska kastas i den här, på det här sättet, att jag ska sitta med en kid i famnen och kasta. Men det är så som läget är just idag, därför att frugan är på älgjakt och jag vill gärna inte tappa några games med er. Så att jag hoppar lite med den här, Mats kunde ställa upp, vilket var, ja, väldigt nödvändigt faktiskt. Så att senare mot kvällen när de här små glinen har lagt sig, då blir det lite mindre oljud också när vi kör. Eller hur, Drejan? Säg Dota. Dota. En gång till. Dota. Skrik Dota. Bra Drej. Bra Drej. Ja, ska du prata med Mats då? Ja. Lyssna här. Hej Drej. Hej. Ja, det var Mats. Han hörde att det var du, sen fick han ångest. Nu börjar gamet däremot, så vi går in i streamingen igen och tittar vad som händer. Ja, Loda, och minst att vi fick ett torntopp i alla fall. Ja, det är kanon. Absolut. Ja, men alltså, och jag tror ju att aj, Smulgård, alltså du vet,
Jag förstår att han är väldigt tanky som hero, men i den här gamet så är han knappt det ändå alltså. Nej, och han har bara en leka som man säger. Pappa! Pappa! Kan du gå och leka? Ja, han har ju bara det. Jag vet inte, Bulldog har 8,3k, men vad är det för någonting? Jag måste ta på free camera så jag får se. Ja, det är en Mjölner, en Midas. Gröna skor på björnen. Men han väljer att ha de gröna skorna på björnen alltså. Ja, det är för att det ger det mer måste, armor. Det är armor och HP-regg. Men HP-reggen är ju... Alltså nu har han köpt sig en Midas på Acke. Och vad är det här för någonting? Va? Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Smygullig har ju ingen Midas, det är lite kränkande dock. Jag tror att det är för att det här är väl första gamet Alliance kör med honom. Mm, ja, han vet inte något bättre. Nej, han vet inte strategierna. Nej, men det som slår mig är att det här kan ju faktiskt vara något slags experiment som de har dragit på. Jävla Lora gör mycket skada faktiskt när han går in på Artes, men Artes kan springa ut och han har ju näges också. Så att... Och Lora har BKB nu om man vill. Jajamensan, det är någon som frågar vad min son heter. Han heter Dreja, precis. Det är min fru som har gjort det som en tribute till mitt namn, faktiskt. Namn, ja. Du lät påfrestande att säga namn där. Ja, det var lite jobbigt, tack. Mm-hmm. Jaha. Ja, alltså det här som händer just nu mår ju Alliance bra av, med sina fyra Midas. Ja, om det blir med, ja, gold networks är 1000 gulds favorit i KPG, men hur mycket ligger inte i de här Midasarna? Du får lägga på dem typ. Ja, lägga på 10 000 eller. Mister har dock en blink dagger. Han är ju känd för sina inhoppningar med Maiden i alla fall. Ja. Jag vet dock inte hur det ska gå till i de här fighterna. Nej, och han hoppar in och smälter bara. Och splitpushen är seg här, både från Loda och från Bulldog. De får lov att komma ut på lanesen om de ska få inte ut ett BKB som första item på Loda. Ja, det är klart, timberskada och alla stuns, jag kan väl förstå det. Men nu du kommer en insåpning av Smulgullig och jag vet inte varför han är så långt fram helt i onödan. Acke, vi är också tvungna att komma fram dit. Här kommer björnen, har han några rots kvar i systemet? Nej du, det har han inte. Det är alltså samma tema, en rottdota, och kolla Lodas BKB där, ja. Det gör ju att han inte dör i alla fall, men han har ju inte skada nog till de andra. Och utan Radiance på björnen känns det inte som att det är så jäkla mycket att skicka in där heller. Mm. Han behöver en Radiance. Ja, är det han ska gå man tror? Ja, kan vara så. Hejsan Louise! King Artes fortsätter i alla fall att kämpa på med sin form. Ligger absolut inte dåligt till han heller, även om han bara kan stoltsera med en fjärdeplats. Men där kommer en väscher upp också på björnen och ja, jag vet inte. Loda behöver damage items. Mm. Men en desolator på honom nu så är de ju... Då ligger de bra till att skada. Ja. Det som oroar mig mest just nu, det är faktiskt Smulgullig, ja, hans form helt enkelt. Ja, hans positionering. Ja, han spelar liksom som att han hade Bulwark och Heart. Men det har han ju inte. Nej, han har ju inte det. Han kommer ju säkert att gå på inte något HP item nu heller. Eller han kanske går det, men han skulle ju lika gärna kunna gå en pipe nu också. Absolut. Absolut. Om inte någon ska ha en pipe i alla fall. Det är bra mot det här laget. Mm. Jo, men det är definitivt. Nu ska vi se vad som händer här då, om tornet faller i bot-lanen. Sixvis, skön känsla. Jag tycker att det är skönt att ha tillbaka det också. Misery i toppen i alla fall har fastnat på alla sätt och vis. Och med, ja, lägger man så här mycket spel så dör till och med den där superformade Misery.
Och vi ser att bottenlanen kanske de kommer att försöka försvara nu, i och med att depen är topp. Ja, det skulle väl rekommenderas i alla fall. Lora går in på Gorek till att börja, men det är ju löjligt hur mycket skada han tar. Ja, det är helt sjukt. Goddamn då. Ja, han har fått minusar med björnarna på sig. Det slänger in sin kompis Gorek, vilket jag kan helt och hållet hålla med om att han ska göra i det här läget. Men inga roots. Och ja, med minus har man på sig, är det bara att vända hem här för björnen. Han är alldeles för låg, och det är Loda också. Och Depen som inte var i den här fighten är redan tillbaks i den. Ja, jag vet inte. Nej, med ulti nu också, så att det här kan nog... Den här fighten måste Alliance vinna. För nu har de har... Loda hänger ju knappast gör någonting i mitten där. Nej, han hinner inte det. Men ja... Vi får la se. Det får vi göra. Här kommer i alla fall björnen med en liten sköld på sig. Skölden gör ju i alla fall lite AE-skar. Det är väl den AE-skaren de har. Där dör björnen på en millisekund också. Bullock har en till, men det här börjar kännas mer eller mindre hopplöst. De där små djuren, de missar. Gorek fastnar för första gången, men han har ju ett hopp till, så det är väl inga problem. Goddam tar en del skada. Här kommer ultin också ifrån Gyrocopter, men... Gorek är inte speciellt rädd för någonting här, utan fortsätter hålla sig i frontkanten. Spökarna kommer att gå ner här, och de kommer att fly, och det vill inte missa det ska hända. Vart är rotten nu? De vänder in på björnen en gång till. Kommer den skölja upp på björnen också. Acke har helt slut på mana, och smulgullig tankar allting med ansiktet åt fel håll, så att säga. Nu hoppar Mistro in med sin ultimate. Det är faktiskt en jävligt bra ultimate från dansken! Dra mig på en liten vagn! Vilken jävla ultimate han gör! Herre min skapare! Ja, the team fight is real, Mats. Ja, men alltså... Det såg ju... Alltså... Utan Misery är fan inte Alliance någonting i det här gamet just nu. Jag är ledsen. 5000 skada. Alltså gjorde... Misery gjorde lika mycket skada som... Mer än alla andra i Alliance. På en support maiden. Då vet man att man har gjort det bra. Han ägde upp dem. Vadå, kollar du på damage done eller? Ja. Mm. Han ägde upp dem ganska rejält där med... Med den ultimaten, och det där behövs ju. Men det ska vi någon ordning. Gorek, ja. Jagar efter Bulldog nu, men nu sitter Bashen. Där kommer, nej, han missar den timbertjänen. Fan vad grafer, för att annars hade han förlorat sin björn. Och det är hårt i jakttiden. Vill du låna den här? Mm, vänta då. Då får du sätta dig på golvet där. Men Gorek är så svår att döda, Mats. Mm. Hur ska de lösa det där? Får sitta här på golvet. Ja, Misery lyckades ju nyss här. Ja, för sig då. Nej, men alltså, man har ju spelat många games där det har blivit super late med mot Timbersauce, och han är ju svårdödad. Det kommer alltid att vara, men han går ju att döda. Misery kommer också att gå att döda här om inte han... Nej, han hann faktiskt undan. Snyggt spelat av honom. Men nu kommer de igen. Och Afoninia drar ju på sina spöken, och han, kan jag berätta för dig, Mats, han vill ha blod här, och jag förstår honom. Var är glyffen? Ja, där. Ja, bara den kommer så är jag nöjd med det här laget. Där har vi också Desolaten uppe på Loda, vilket som du var inne på kanske behövs här, eller kanske till och med räcker här för att kunna plocka ner folk. Det kommer göra stor skillnad, och sen antar jag nästan att Bulldog kommer att gå på en kurias. Ja, kan vara så smulgullig insvoppad en gång till. Och de börjar med att gå på hand, vilket i och för sig kan diskuteras. Maidens ultimate är inte alls lika bra den här gången, utan Bashen, nu du Bulldog! Känns det som att du kommer att få tillbaka ditt jobb som björn extra knäckare i laget, och de fortsätter att jaga här. Loda har 3 silence på sig samtidigt, och det räcker väl gott och väl, tänker de. Men nej, det gör det inte, för han har en björn i ryggen också. Loda fortsätter in här. Kan han få med sig Afonini eller Gorek? Det skulle vara väldigt stort här, om inte annat så skulle det vara ett röst. Ja, nej, han vet inte om han kommer klara av det. PSG i alla fall, höll jag på att säga. PSM dör i alla fall och blir av med sitt gem där. Ja, det är stort. Ja, men det känns, men det är nästan nästa push vi ska vara rädd för, tror jag. Förlåt. Nej, men alltså, ju mer de står pall,
Jag vet inte om de gör rätt som soppar in Brister och dödar han. Är det verkligen rätt att göra det? Ja, vem ska de annars ta? Jag menar alltså, han får ju göra så mycket nytta med rövryggen åt rätt håll. Jag vet inte. Kolla, jo, ser du den här Lone Druiden nu? Nej, jag kollar inte på han, jag kollar på den där Summit flygande björnen. Mm-hmm. Jag har ju ingen kamera på, vet du. Men LD? Ja. Här ligger jag bara någon sekund efter dig. Vad har du då? 45. Ja, det har jag också. Ja, okej. Okay. Jag fick upp LD, björnen på LD, men ja. Ja, vad tänker du på om björnen? Han är så jävla ful i sin true form. Där får de en roshan i alla fall. Men vad har Gyron? Han har manta och 1800. Det kom också på mig nu. Värt att säga dock att deras kyckling fick åka och hämta det där gemmet som Bulldog hade plockat upp. Mhm. Det var lite, eller ja, det var inte värt, men det var det som hände. Ja, de ligger med i alla fall. Loda och Bulldog hänger med i formen. Det gör de definitivt. Men jag vet inte hur de ska stoppa det här, Mats. Aegis! Oh. Mm. På Gyro. I och för sig, Gyro är inte mycket att hänga i julgranen, men de andra gör det. Finns ingen klyft. Nu måste de fighta. Vem ska de gå på? Smulgullig går in i alla fall. Och ja, Artes börjar de att slå på som har en Aegis. De vänder rätt in på björnen faktiskt. Loda tar så mycket skada så härtar hon nog. Han går på Timberzone, diskutabelt bull och insåpar, och det är kanske en bättre insåpning. Och nu kan det vara så att KPG med sina spöken, med sina heroes faktiskt kommer att ta över den här fighten. Utan tvekan tappar de Rax, det är buyouts på Loda, men det här kommer de inte kunna stoppa. Och frågan är om de ens kan stoppa mitt Raxen här. Smulgullig tar en sju helvetes massa skada ifrån Artes, men inte tillräckligt för att dö i alla fall. Samtidigt så dör Skybreath med HB Gemmet där uppe. LD har en lite intressant view här, men hur som helst, de fortsätter på Raxen och utan spöken så blir det svårare, men det kommer fortfarande gå. Oj, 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 vad Smulgullig tar stryk, och Loda spyout är körd, och Smulgullig spyout kan vara körd också. Acke dör också. Det här, mina damer och herrar, är en match som Alliance förlorar, och jag är inte förvånad. Jag tycker att deras draft är dålig. Ja. Och jag vet inte. Jag kan inte minnas, sist jag såg att fyra Midas fungerar. Inte jag heller, där kommer Geget också från Admiral Buller. Nej, jag kan inte heller Midas det, i alla fall inte nu, nyligen här. Så att lite tråkigt att se. Så vet jag inte hur mycket de provade, i och med att de hade Smulgullig också med sig där. Så att det blev lite annorlunda. Ja, ja. Danskjäveln kan inte rädda oss, säger Mufufu. Och ja, jag kan inte annat än att säga att han har rätt. Det var inget dåligt spel, förutom kanske att det var lite diskutabelt kanske från Bristleback, men annars kändes det svårt att spela ständigt. Annars spelade folk bra, men draften kändes lite dålig, eller väldigt dålig, och ja, det vart inget game. Det vart ingen vinst här i The Summit 2. Nej. Och sen att köra två lane mot tre lane är ju inte supereffektivt heller. För då är det de gjorde, ja, mer eller mindre. Men absolut, men å andra sidan så funkar det väldigt bra. Jag tycker att early gamet var utan problem. Det var nog snarare så att problemet var att line-upen sen när det varit teamfight. Jag menar, Missy hade för fan BKB-blink till och med. Jo, men jag menar bara att det blir ett sånt övertag där Gyron får farma och Bristle får inte ut någonting. Ja, men du måste tänka på att annars, om det hade varit 3-3, så hade det kanske varit likadant. Så att jag vet inte om det har gjort så stor skillnad faktiskt. Nej. Ja. Jag skulle i alla fall vilja tacka dig, Mats. Ni kan gå in, eller ni kan gå in. Ni måste gå in och följa Mats på @matsnilsson84 på Twitter. Och sen så ska ni lägga till någonting mer i er följelista. Och det är twitch.tv/blued, alltså BLEWD. För där händer det grejer. Inte kanske bara Dota, utan annat också. Ja, jag ska spela skräckspel hela natten och skrika. Gör det. Ja, jag ska skämmas så mycket jag ska göra. Jag tycker att du ska göra, men jag vill i alla fall tacka dig, Mats, för att du var med. Och jag vill tacka er för att ni kollade. Vi kommer tillbaka ungefär runt 8. Då blir det med ordinarie co-caster, och sen blir det också lite matcher från Dream League-kvalen. Ska vi se vilka lag från Sverige som kan...